Vakna nu, din kastrerade Barbie-docka. Okej, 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 okej. Jusin, det här är bra. Så tar jag bara på mig den snabbt. Jolle, du måste skynda dig. Okej. Så, nu är bara till mina skor också. Ja. Jag får dina skor, kom igen Jolle. Jag kan gå. Hej då Jolle, jag hatar dig. Lystringade elever här! Vi ska ha camping idag! Åh, jag antar att vi måste gå på campingen. Vilka är ni? Men vill du vara med oss på campingen? Sure. Okej okay, allihopa, ställ er ett led, okej? Okej, okay, börja gå! Åh, vi vandrar och har det götta i stan. Vi har det lite götta i staden. Vi vandrar. Nu är vi här i skogen. Wow, vi är i skogen. Säg hej hörni. Hej, hej. Var är läraren? Hörni, det här är läraren. Jag tror vi saknar här. Ja. Den här kolan var skitläskig. Ja. Läskigt. Bra bad. Det är kolan! Jolle! Hur kan vi vara säkra 10 meter bort från nu? Jag vet inte, jag tror det bara. Vad borde vi göra tycker ni? Det är en ganska bra idé. Jag kan ju också gå ner från den där backen. Den där backen? Jag vill gå ner dit, okej. Åh nej, det är koalan. Okej, jag tror vi är säkra nu. Vi måste hitta ett gömställe att vara på. Jag tycker vi bygger en bas. Okej, vid det här trädet. Det här är perfekt träd. Okej, vi börjar bygga. Här är en pinne. Den kan vi börja med. En pinne. Till pinne. Här. Jag vet inte om vi ska lägga det. Så blev det. Ganska fint va? Det är ganska mysigt där. Vi har liksom som en ingång till första. Platset. Vi är i huset. Hörrni, jag kommer gå och göra en campfire. Så jag kommer snart. Jag är här ute och sitta och se om jag hittar något fint. Jag har inte hittat något. Det är liksom jag är bärnen här typ. Jag ska se om jag hittar några blåbär. Men det kom så väl med oss. Det är jättevarmt för den här campfiren. Okej. Okay. Yes, vad skönt. Åh, den här campfiren, eller lägerelden, den är... Jag tyckte det var så himla kallt. Det börjar snart skimma. Vi behöver hitta något att göra lunch med, okej? Okay? Jag har en pinne, så jag ska gå ner och fixa lite mat så vi kan äta. Kolla, det är emot. Det gillat.
Jag har aldrig gillat han direkt, så jag kommer döda han. Du ska bli vår mat! Kolla! Jag har tagit emot. Ska vi äta det? Ja, vi äter han. Vänta, vad är Julle? Vi måste bränna sönder han. Ja, vänta. Julle gör sin blogg där borta. Hur som helst. Vi äter. I med den där pinnen. Han! Det här är dag 1 av att vi är här. Jag vet inte hur länge vi kommer vara här dock, men det kommer förmodligen vara länge. Hej då. Det var supergott. Nej, det var det där. Det smakade Mentos med kaviar smak. Det var jätteäckligt. Abandoned stallet. Titta lite. Kolla. Titta. Det här är skitkonstigt. Titta på den här frysta sjön. Alltså titta vad stor den är. Den här sjön är giganorm. Och vi hittade den mitt ute i skogen. Lite. Den är gigantisk. Julle, du kan gå först. Vi... Okej, det är skitchock. På isen. Vi måste ta oss ut härifrån då. Från den här skogen. Kolla hur långt vi... Titta hur långt vi har gått på den här sjön. Det är jättelite kvar. Så vi är framme. Okej. Okay. Finns det gäddor i den här sjön? Nej. Kan Julle gå fram? Ska vi verkligen gå? Nej, vi går inte den här vägen. Okej. Okay. Vi har en uppdatering snart. Vi har hittat utgången. Ja. Ja. Jag hoppas det är säkert. Sorry, så. Nej, jäder. Okej, hörri. Nu, vi får fortfarande kvar i skogen. Vi måste hitta någon väg ut. Det är jag säker på. För... den där kolan har blockerat alla vägar. Hörru, hörru. Vi har hittat utgången ur skogen. Men vi måste fortfarande gå i skolan. Så vi möter er där. Hej allihopa. Idag ska ni, vi ha matte. Och hoppas att ni har haft det bra på utflykten. Kör på nu! Okay. Kör på! Okej, vi har lite matte. Är du också nu, Jolle? Jolle! 1 plus 1 är lika med 4. Idag ska vi äta lite lunch. Vi ska ha lunch nu. Jag åt en människa. Men... hoppar med katt. Vi ska ha lunch. Oh, hej! Du vill förmodligen ha mat. Gärna! Gärna! Ta dig på då! Tack! Nästa! Jag vill ha en hel! Nästa! Hejsan, kan jag få mat? Du vill förmodligen ha mat. Din... ja! Jag vill ha mat! Mat! Ta dig på då! Okej. Okay. Hejdå! Vill jag ha lite mat? Tack! Jag fick kanske lite mat! God mat. Mm-hmm. Det här såg som salamanderfötter. Det var jättegod. Det smakar som... mm. Det här är salamanderfötter va? Ja. Mm. Vi har upp dem. Det är supergott. Mm-hmm. Nästa lektion. Det smakar salamanderfingrar. Oh, boys, det är 2 fula Santa Clauses som har magen som kommer här. Så jag måste ta om de här eleverna. Okej. Okay. Nu ska vi lära oss om lite doktoreri som ni har sett i kanalen Stickan. Prenumerera gärna på den kanalen. Men på den kanalen såg ni hur jag läkte lilla Griselda här. Griselda slash Olivia.
Och idag ska jag lära er hur det är att vara lite doktoriska. Okej, nu kör vi! Vad ska du göra med mig? Läka dig. Okej. Kör på! Det är Gonzales! Jag är läkt! Tack så mycket doktor, är det så här vad jag gör? Så gör man. Okej, hörni, det var sista lektionen. Nu måste ni gå hem. Hej då. Hej då. Var har du varit? På skolan. Jag blev bara lite sen. Du var säkert och gick till typ någon arcade med dina dagiskompisar. Nej! Jag tror inte på dig. Nej! Du kan dö!